Fredagen den tredje i fjärde, alltså 3 april 2020 och det är dags för fredagsmys. I Sverige dör det omkring 90 000 människor per år. 2018 dog det 92 000 personer. Det blir ungefär 247 personer om dagen. Det här är en siffra man kanske ska ta med sig idag när medierna är proppfulla med olika analyser över hur situationen utvecklas på jorden i allmänhet och i Sverige i synnerhet. Medierna har sin uppgift och det är inte att skaffa en upplyst och medveten befolkning, ett större medvetet medvetande alltså, deras uppgift är att vidmakthålla det system och det systemskick som råder i valutaregimen. Ingenting annat. Det måste man ha fullständigt klart för sig. Och i så, kölvattnet av de här eh, epidemierna, den här epidemin, så blir det naturligtvis ekonomiska konsekvenser. Det är konsekvenser som vi har sagt återkommande beror på helt andra saker. Systemet är skuldmättat, det är överskuldsatt och den ackumulerade räntekostnaden äter upp allt för stor andel av likviditeten. Så realekonomin stagnerar. Det här får till följd att gamla trotjänare för valutaregimen som Leif Bagrodski och Erik Åsbrink känner sig föranledda att skriva ledare i Dagens Nyheter och tala om att eh, auktoritära stater kan nu försöka ta över svenska företag. Det finns en risk för det. Och eh, det står till och med så illa att eh, det är så att de vill öka sitt inflytande i Sverige. Ja, man vet inte om man ska skratta eller gråta åt spektaklet. De här eh, Företagen som man eh, tänker sig att köpa upp är företrädesvis ett företag. Då. Det har redan varit på tapeten från en annan auktoritär stat med diktatorn Ronald Trump. Nej, Donald Trump. Och eh, jag höll på att säga Ronald McDonald, men det är en annan figur. hon ska ni googla förresten, den här Ronald McDonald. Ni kommer att bli förvånade vad han är mest känd för tidigare. Han spelar tomte och det var inte det han var känd för. Ja, de här auktoritära staterna hur som helst har ett gemensamt problem i verkligheten. De har ett företag som kontrollerar det centrala nervsystemet i sina respektive länder. Och eh, till exempel USA säger att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Det här har vi tjatat om många gånger men vi tar det ändå för att det faktiskt måste tränga igenom så man förstår vad det här är för någonting. Det är så att det här är någonting som är inom ramen för hela den politiska adeln givetvis. Det finns ingen skillnad där. Så vad Leif Pagrodski och eh, herr Åsprink säger det skiljer sig inte en millimeter ifrån vad Ulf Kristersson säger. Ulf Kristersson, eh, han vill stoppa farliga utländska investeringar i det här och eh, ja, vad ska man säga? Han försöker till och med dra till med att det finns eh, orena pengar, svarta pengar kan finnas inblandade i det här, skumma pengar, det måste vara noggrann med. Och eh, vilka som har åkt fast för penningtvätt i de här sammanhangen, det glömmer han naturligtvis klädsamt nog att nämna. Det är en massa underliggande signaler hela tiden i allt som sker i vår omvärld just nu. Och man måste faktiskt skärpa till sig lite här nu i gemen för att kunna läsa mellan raderna vad som egentligen sägs. Det är alltså opinionsbildning, informationshantering som är 80 av det moderna kriget och den delen av kriget förs till största del mot den egna befolkningen. När man säger att olika ryska medier påverkar eller försöker påverka informationsklimatet i Sverige, då är det ju faktiskt inte så att jättemånga människor i det här landet läser till exempel RT eller Sputnik eller någon annan sån här källa. Så det är ju så att de stora medierna som har ett jättestarkt monopol på det här, de gör ju vad de gör. Men folk har ju ändå börjat genomskåda det här för de ser någonstans att det här stämmer ju inte. Det här har inte bäring på verkligheten, det är som vi har fått oss till livs. Och det i sin tur för med sig då att, men om de har ljugit om det här, kan de möjligen ha ljugit om någonting mera då? Och ja, Det ger sig själv all den stund man börjar leta lite i de här härvorna av allt vad de anför. Det är alltså ingen tillfällighet att den nationella säkerhetsrådgivaren i USA, Robert O'Brien, ser Sverige, eller Eriksson då, som ett nationellt säkerhetsintresse och tycker dessutom att det svenska rättssystemet, det är någonting man måste tänka mycket på nu. Och så kommer det naturligtvis att bli. Och allt det här nu, det handlar om ekonomi i botten. Då då, nästa 15 procent av det totala kriget. Och eh, där är det så att det är skuld som är det principiella värdet på betalningsmedlet. Alltså enskild, kontrollerad, räntebelastad skuld. Och den för med sig som vanligt då att det blir tillväxtkrav. Det här har vi gått igenom många gånger och det här kan ni nu ganska bra, skulle jag vilja påstå. Men det här är lite komiskt, därför att om man säger så här, frågan frågar någon människa på gatan och säger så här, skulle du vilja ha medborgarlön? Ja, det skulle nog vederbörande ha. Ja. Alla får lika mycket medborgarlön naturligtvis. Det är folk inte lika intresserade av. De är mer intresserade av att de själva ska få lite mer. Och nu lider vi ju av överskuldsättning i det här systemet eftersom betalningsmedlet består av räntebelastad skuld. Och Det är det som är problemet. Det har blivit för mycket skulder och för mycket räntekostnader kopplade till de här skulderna. Och Det här bärs inte längre. Det här kommer att kollapsa oavsett vad man vill eller inte vill. Och men frågar man en, eller samma människa då om det här med om man vill att man ska stryka skulderna. Ja, det där är lite tveksamt. Det beror lite på vad det är för människa. Är det en människa som har betalat av sina skulder, då vill den inte ha någon skuldavskrivning alls. Även om det är det som måste ske. Man hade förr i tiden någonting som hette jubelår. Det innebar att man var 49 år, skrev av samtliga skulder just för att den här situationen inte skulle uppstå som vi hamnat i nu. Den här uppstod ändå då, 1345 och då gick det som det gick helt enkelt. Och varför just 49 år? Ja, den matematiska delen är inte riktigt lika intressant som den aspekten att det går bara in ett vuxet människoliv i en 49-års Cykel så här. Det, går inte, det är väldigt ovanligt att folk är vuxna så länge så att de hinner uppleva två skuldsaneringar eller så här, skuldavskrivningar. Och det i sin tur är ju ganska viktigt för om det var så att man visste att det blev en skuldavskrivning då skulle ju folk naturligtvis ändra sitt kredit eller skuldbeteende och ta höjd för nästa avskrivning direkt. Och så kan man alltså inte ha det. Nu är informationsklimatet sådant att det här kommer inte gå att köra en gång till på samma sätt som man gjorde i gamla Mesopotamien eller Babylonien. Det är alltså så. Och man kan ju då vara lite fräck och säga så här om, om problemet är överskuldsättning och, och skulderna skapats ur ingenting. För det är vad som händer med här när man bokför skuldsedeln som borde det bor en inlåning i pengar i banken. Som sen då blir en motsvarande post i utlåning till den som blir skuldsatt. Och Varför vill man då inte bara stryka de här skulderna? De är ändå tillkomna ur ingenting. Jo, det handlar ju naturligtvis om att man vill ju liksom inte avslöja hur det här systemet egentligen fungerar. För då havererar ju förtroendet för systemet per omgående. Jag menar, annars skulle ju bankerna helt enkelt bara säga så här. Ja, ja, nu är det för mycket så nu måste vi skriva av allt det här och så börjar vi om igen. Men det går ju inte, för folk förstår inte att det här är en stor bluff. Annars hade de ju bara gjort det, såklart, givetvis. Det här är inget bra system och det här kommer naturligtvis att få konsekvenser nu när folk börjar upptäcka att det är ett stort bedrägeri. Vi kan vidare konstatera att allt det här göms i vanlig ordning bakom Rök och dimma i form av ord. Där har vi inte minst vår shaman och estradör. Stefan Inge Han är inge vis alls alltså. För de som hade missat den göteborgaren som uppfanns idag. Nu mera heter åsa är även Inge Och eh, vi har till exempel ett exempel så här som eh, är väldigt, väldigt speciellt. Det här med känsloinlevelse, eller vad man skulle kunna kalla det för då, då eller då, ja, po populärt nu då, då. att eh, empati är ett mycket speciellt begrepp alltså. Det är väldigt, väldigt konstigt, för i praktisk mening då, eller i hänseendet då, då, då kan man ju faktiskt inte uppleva någon annans känslor än sina egna. Det är helt omöjligt. Det fungerar helt enkelt inte så. Det går inte. Man kan bara uppleva sina egna känslor. Det är helt säkert så. Ja, och så naturligtvis finns det de som tar, drar till då med ja, kosmologin och så vidare. Och så vidare och så men, men, men vi håller oss lite till vad som är påvisbar verklighet här. Och från början hade inte ens det här begreppet samma mening som idag. Från, vad ska man säga? För länge sedan, så, länge sedan, det här är så 1973, och sen kom ju den här empatiforskningen, det blev forskning på det här också. Och helt plötsligt, så det som från början var inlevelse i andras problem, blev helt plötsligt upplevelse av andras, andras känslor. Det är en rätt stor skillnad däremellan. Det här är språkvård och språkvården är inte det som är minst viktigt när det gäller bank, bankirprosan, det vill säga hur, och hur vi ser på ekonomi i de här sammanhangen. Det är ett rent och skär, alltså det är rena lögnerna alltihopa. Det är bara glidningar på ord hela tiden. Inflation betyder inflöde, det har blivit prishöjning. Alltså prishöjning är en möjlig konsekvens av inflation. Men det är inte inflation, inflation är inflöde. En blöt trottoar är inte regn, men en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av regn. De här glidningarna är viktiga att ha klart för sig. Det här är den djupa statens metod för att hålla folk fullkomligt omedvetna om saker. Och sen matar man på istället med underhållning, ja, sport och så vidare. Då. Och för all del en och annan liten kort kolhydratkedja också. Givetvis. Och eh, som sagt, svensken är inte sådär våldsamt pigg på att få en skuldavskrivning om någon annan får en större skuld avskriven. Naturligtvis. Det är charmigt naturligtvis med svenskar. Det är en svensk själslig disposition som är väl värd att bevara åt eftervärlden på ett museum någonstans. Så att alla kan ha det som varande exempel för hur illa det kan gå. Ja, ett diffus och urvattnat språk ger en diffus och urvattnad verklighetsförståelse. Det är alltså språket som är den viktiga delen i det här hela tiden. Och Det är inte cool att vara dum. Det är farligt. Man måste göra sitt bästa för att öka sin förståelse först och främst för sig själv och sina egna känslogrundande värderingar. Ja. Och om vi tittar ut lite i världen så ser vi att det händer en massa saker då överallt. Och eh, till exempel så är de här stora badankerna Tämligen omoderna ur ett militärt strategiskt operativt perspektiv. Stora mål helt enkelt. Lätta att träffa med dagens ja, raketer då, eller missiler. Och eh, ja, vad ska man säga? Corona på en sån där båt som är 330 meter lång och har 5 000 mans besättning. Det är väl ingen höjdare varken för stridsmoralen på båten eller för någonting annat. Och om någon undrar varför den här fartygschefen helt plötsligt togs åsido så är det väl så att precis som i alla andra länder så finns det ju falanger inom strukturerna som inte är lojala mot det skick som de borde vara lojala mot. Precis som i Ryssland har under många, många år, eller i alla fall sedan 1991, haft enorma problem med det här. Och det var genomruttet från början. Boris Jeltsin gjorde ju tappra insatser för att få ordning på det här, hur konstigt den verkar. Men han kanske ska fundera på varför han alltid beskrevs som ett jävla fyllo i med alla medier i Sverige. Hur kan det komma sig? Jo, han tillsatte Vladimir Putin. Han insåg lätt att han skulle aldrig rå på det här. Det behövdes en längre strategisk planering för att komma åt det här problemet. Först 2012 alltså, då börjar Ryssland att kunna föra en självständig utrikespolitik i någon egentlig mening. Men där ska man veta att alltså, det finns en centralbank där, det fanns en centralbankskommitté redan 1921 som hette Narkomfin. och det var inget bättre under hela kalla kriget, sedan fram till ja, andra världskriget och upp vidare. Över det kalla kriget, det har varit samma soppa hela tiden i princip. Det har varit infiltrerat och kontrollerat i en eller annan omfattning. Det har aldrig varit något annat. Och det här, samma sak gäller naturligtvis Iran, såklart. Operation Ajax var ingen så sådär. Det gick ut på att infiltrera, korrumpera och kontrollera. Det har det varit. Det är samma sak precis överallt. Här i Sverige har vi inte haft sådana anledningar. Och vad kan det möjligen då bero på? Det som är gemensamt för många av de här andra länderna det är att de har ett gemensamt namn på sitt centrala nervsystem. Eller bolaget som kontrollerar det centrala nervsystemet i alla fall. Det råkar vara exakt det samma bolag som Erik Åsbrink och Leif Pagrotsky och Ulf Kristersson är så nervösa ska bli, för, ska bli uppköpt av de här auktoritära och elaka krafterna. Det kanske man ska tänka på också. De här har alltså blivit, speciellt Kina ska man väl säga, har väl varit utsatt för en enorm exploatering under ett antal hundra år så de vet precis vad, så att säga, kolonier är för någonting och det, det här är de duktiga på helt enkelt. Och eh, det här kommer naturligtvis ta sig lite olika, det blir alla möjliga så att säga vidlyftiga tolkningar på det här. Stoppa rovdjursbeteendet, skriker Ulf Kristersson. Jo, man kan ju säga så kanske. Men om man tittar i Latinamerika så har vi en gemensam konstellation i alla de länderna. Det är nämligen så att strömförsörjningen kontrolleras av någonting som heter ABB. Telefonerna som styr strömförsörjningen, ja de kontrolleras av ett företag som heter Ericsson. Ja, Och mineralerna och gruvorna och naturresurserna utvinns av ett företag som heter Atlas Copco. Det kan vara en slump också, men det är ingen slump. Och eh, det var lite komiskt det här när med Magdalena Andersson hennes freudianska felsägning faktiskt. Det är väl kanske lite värre än så som vi tyckte från början. Det kan till och med vara så illa att de här maskerna som fastnade i Frankrike där, de kan till och med vara kontaminerade och då är det ju verkligen illa med Magdalenas felsägning om det skulle visas vara på det här viset som ryktet säger. Men det kan vi kanske inte fråga Magdalena om och det lär ju visa sig om det är så eller inte. Men skulle det vara så att det visar sig att de här maskerna bär på smitta då blir ju uttrycket att det är inte brist på pengar som ska stoppa den här smittspridningen, då blir det väldigt, väldigt tokigt, kan man säga. Så vi får väl hoppas för Magdalenas skull att det inte visar sig att maskerna innehåller smitta. Men det verkar ju inte superbra när man kräver tillbaka maskerna, det får man ändå säga alltså. Det verkar lite dumt i det här läget. Om inte annat så skapar det ju en hel del misstroende. Det kan man väl i alla fall inte sticka under stol med. Och den här Ingevis-gubben. han som inte är, så inge, inte är så vis, han har naturligtvis briljerat ännu mer. Och det är faktiskt, ja vad man ska säga, han har råkat hamna i tre stycken sådana här finansiella kriser. Vän av ordning undrar hur det kommer sig när en centralbankschef till lika chefen eller ordföranden för all bankreglering på hela jorden råkar hamna i sådana här grejer. Jag menar, den karn har som uppgift att veta var kommatecknen ska sitta någonstans. Det här är inte någon rita gissa alltså Som man själv säger, han är en och estradör. Han ska bygga förtroende han ska inte tala om hur det här fungerar, han ska bygga förtroende så folk tror det fungerar. Det är det det handlar om, ingenting annat. Och eh, ja, det här är en av de mest dramatiska på lång tid. Hans svenska sprack lite idag då. Men eh, som sagt, han har som sagt råkat hamna och det är väl en mycket märklig formulering. När det gäller England som har naturligtvis varit en stor del i de här gamla brittiska osynliga eller i vart fall City of London har varit det så har Boris Johnson isolerat sig fortfarande. Han eller sitter isolerad och han har frivilligt gjort det då och han sitter fortfarande isolerad och varför gör han då det? Jo, det återkommer till det vi har sagt hela tiden med de här offshorebankerna och de skatteparadis som finns som är under brittiska kronans jurisdiktion och där har man ingen granskningsrätt. Tack och lov så har amerikanska skattemyndigheten fått sin amerikansk prinsessa som ger dem rätten att granska de här och gräva i vad som för sig går här överhuvudtaget då och det kommer säkert komma någonting ur det. Alldeles, alldeles, alldeles säkert. Den sanerade skattemyndigheten IRS alltså i USA kommer att hantera den här frågan. Om inte annat så har de ju naturligtvis NSA till det här och NSA har med all säkerhet klart för sig att Ericsson har haft klart för sig vad som händer hela tiden också. Så, ett, så att säga, nyrenoverad, en nyrenoverad skattemyndighet i USA och en nyrenoverad NSA-organisation kommer naturligtvis att ha kommit långt i det här redan nu. Och det blir naturligtvis inga gladare miner för det på Arsenalsgatan. Tro inte det. Det kommer det inte bli och verkligheten kommer att knacka Knackad på dörren här i Skandinavien alldeles säkert. Den knackar redan i Norge till exempel. Arbetslösheten är skyhög. Att ha sina jättemånga oljepengar investerade i statsobligationer låter ju tryggt och bra. De kan ju inte gå en kull. De sitter i grekiska till exempel. Det Möjligen att det är fullt så lyckat som man tror men det lär ju visa sig om vi är lite sarkastiska och spydiga som vanligt då. Och Ja, det är nedstängt i Sverige. Det är coronakoma och vi antar att det här kommer att bli en mycket intressant vecka som kommer. Den här veckan var som vanligt mer händelserik än den föregående veckan. Det här är ett uttryck som andra börjar begagnas av, till exempel Ingevis. Också han använda sig Han lyssnar naturligtvis på de här fredagsmysen. Han är mycket nöjd med att vi håller på med det vi gör. Därför att det här sprider sig ordentligt. Det här tar en enorm fart. Och det beror mycket på att ni stöder oss. Jättebra. Vi är jättetacksamma för det. Fortsätt med det. Öka gärna insatserna. Det kommer att visa sig. Det kommer en mycket intressant film. En lång intervju. Här förmodligen under helgen skulle jag gissa på. Om all sån här redigering väl klar, men det kommer den att bli inom närmsta tiden. Och det är alltså som vanligt, det är karlnorberg.se till exempel. Det är Youtube-kanalen och det är Facebook-sidor. Det är stöd på Patreon och stöd med Swish. Och dela framför allt det här, det är ju det mest väsentliga, att vi sprider den här typen av information. Det är naturligtvis många nu också som försöker visa att de inte alls är på efterkälken. En del som har hävdat att det ska bli reguljärt världskrig. Det har de suttit och gafflat om hur länge som helst. Nej, det blir inget reguljärt världskrig. Det är helt säkert, alldeles bombsäkert faktiskt. Och det har det varit faktiskt hela tiden också. Det har aldrig någonsin varit någon risk för det. Alla som har någon form av militär bildning har hela tiden vetat nej, det kommer inte att bli det. De som säger annat, de springer andra ärenden. Så enkelt är det bara. Och det är återigen det här, det är som vi började, det är skrämselpropagandan. Det gäller att hålla skräckpornografin igång och hålla folk på tå så att de inte tänker efterklart och resonerar kring vad de egentligen ser i verkligheten. Okej, okay, med det så tackar vi för dagens lilla tillställning och sen återkommer vi under Helgen. Yeah. Dela.